Du, det är ju faktiskt en person som skulle vilja vara här ikväll, men inte kan. Jag pratar om vår före detta finansminister och din nuvarande pojkvän och sambo, eller hur? Ja, precis. Anders Borg, och han vill säga något till dig. Hör du oss, Dominika, Anders? Hoppas det kommer gå superbra ikväll. Du har varit så duktig, tränat så mycket och varit så fantastiskt dedikerad. Jag älskar dig jättemycket och jag hoppas du får en fantastisk kväll. Och till Martin vill jag säga stort tack för att du har varit en så fantastisk coach. Ja, dags nu för Dominika Pechinski.